nästan gått 6 månader sedan jag valde att leva min nya tjej i den gamla eran. Jag vet att jag valde rätt. Varje dag sedan dess har varit så fredlig. Det är som att tiden som vi spenderade av slåss om Chikon-juvelen bara var en dröm. Titta där, Kakame! Hej, Kakame! Titta här, titta här! Åh, vad har vi här? Vi grävde upp dem här, ja! Ja, det fanns en massa, massa av dem! Det här är kottsrötter. Om vi låter dem torka så blir det en jättebra medicin. Wow, är det sant? Ja, det påminner mig. Ni kan få den här. Vad är det för något? Det här kallas för en kikyo-rot. En kikyo-rot? Kikyo är väldigt snäll. Den hjälper mot hosta och bryter med feber snabbt. Vad är det allt? Inte att det är våra godis. Vi vill ha godis! Vi vill ha godis! Godis, tack så. Okej, hörni. Sluta att göra det så svårt för Kagame, okej? Okay? Okej! Okay. Det är bara byn kvar. Miroko. Ja, jag känner det. Den är i närheten. Kom igen! Tensaiga! Ha! Det var en form. Kirara! Vad kunde orsaka allt det här blodbadet? Det var en rothuvud. Låt sig köra. Ja, nu förstår jag. Så all skada som gjordes förut måste ha gjorts av rothuvud. Mäster Jaken. Snälla, säg mig. Vad är det här rothuvudet för något? Det är en demon som inte är bättre än skräp. Förutom. Förutom vad? Att det är en plåga. Ursäkta mig, min lord. Menar du mig? Det är absolut inget tvivel om det. Det här är min syster Kikyos pil av försegling. Så den tillhörde Kikyo då. Är det någonting du vill, Chippo? Om ni bara ska stå där, varför hjälper ni inte oss, ha? Det är en basun. Varför anledningen skulle oss? Låt Sechamaru ha att beskydda en människobi! Åh! Säg här, Sechamaru! Åh! Han beskyddar oss! Kohaku? Du ser efter Hisui! Du vill att jag ska göra vad? Kom igen, Kilara! Så, du är inte arg alltså? Nej, jag är inte arg. Men ändå. Sitt, pojken. Du borde ha lite förståelse för mig också.